Ja, Jan-Erik Arläng heter jag, lungläkare, jobbar på lungmedicin sedan 30 år tillbaka. Sysslar både med KOL, mycket lungcancer, rökavvänjning har vi börjat med, så vi är stolta för. Så det är det vi sysslar med. Nu ska vi prata om andas friskt då. Så. Och det är klart, vad gäller lungcancer så är det ju rökningen som är den absolut farligaste förstås. Rökning är ju farligt för tarmcancer bland annat. Ni ska få en bild sen som visar hur farligt det är för övrigt i kroppen. Alla bilder finns på ett häfte där, om ni vill ta med er sen. Förorenad luft är något som vi ska prata om också lite grann. Man vet ju inte riktigt sambandet mellan lungcancer och dålig luft, men det finns studier på detta. En annan som är radon, det är en gas man har i husen. Och blåbetong var ju något man byggde med fram till 1975, både i tak och i väggar och i så att säga, i golvet, som innehåller då den här radongasen. Och det är den näst vanligaste orsaken till lungcancer då, förutom rökning. Så 500 fall per år har man, och röker man då så ser ni att då ligger man ännu riskigare till. 450 av de här 500 var rökare. Man vet att ungefär någonstans 400 000 bostäder är i riskzonen och alla är inte undersökta. Det står också ett papper om det, radon, sen ni kan titta. Ska jag mäta sitt hus? Och det tycker jag. Bor man på bottenplan med ett vanlig villa så ska man mäta sitt hus. Luftföroreningar. Då finns det, man har gjort en ganska nyligen tittat, hur såg det ut 2010? Då kom det en rapport 2014 från Umeå universitet, yrkes- och miljömedicin, och Miljöverket tittade på hur farligt är luftföroreningarna. Och då jämförde man med 2005. Och då såg man att 2010 generellt sett var det bättre i Sverige. Men som ni ser då, man bedömer att ungefär 5500 har ökad risk att dö i förtid. Och 3000 då dör av partiklar och gaser är det man tittar på då. Olika storlekiga partiklar och kvävegaser till exempel från dieselbilarna. Så att mellan Europa 3000 av oss dör tidigare på grund av dem. Och det kan inte vi göra så mycket åt, men att i EU kan man ju då försöka få miljöregler som man jobbar på. Bilavgaser är något som man snackar om. Och det är som sagt var diesellastbilar som är stora. De andra har ju katalysatorer idag. Så att det är inget större problem. 200 dör av damm från vägar och byggen. Mest vägar då. Och så är det mycket snack om de här dubbdäckerna. Ungefär 20 stycken bedömer man per år i Sverige dör av det. Att man har dubbar på däckarna. Så kan man ju fundera över om man inte har dubbar, hur många dör då? Men man har det här som intäkt då för att stänga av gator i städer och så. Och rent statistiskt är det ju ganska dumt att göra det, tycker jag. Sen har vi de här i städerna som har kommit nu, fjärrvärmeverk. De spyr ut massvis med partiklar, massor av gaser. Där har man inte mätt än, men nu ska man börja titta på det. Hur ser det ut i våra städer? De här ligger oftast väldigt centralt. Och det finns också mycket att göra där, tror jag. Radon då. Och som ni ser är ju mer man röker och bor i radonhus, desto större risk har man alltså att dö av lungcancer. 25 gånger ökad risk. Och det ökar ju förstås med hur mycket mer radon man har i husen. Det finns det tabeller och sånt där, hur mycket man ska ha och när man ska titta och så. Så tar vi rökningen, för det är ju som sagt var lungcancer och rökning, det är ju det som folk tänker på. Man får KOL och så dör man i lungcancer. Och så ska man inte röka när man är gravid. Det är ungefär vad man säger om rökning. Men som ni ska se sen, det är bara en del av rökningens skadeverkningar. Sverige är ju nästan världsbäst. 11% röker idag ungefär. Tyvärr ökar det bland ungdomarna igen. Det fanns en test förra året. Tittar man på gymnasiet årskurs 2. Och där rökte alltså 40% av tjejerna. Och ungefär 25% av killarna. I gymnasiet. De får inte ens köpa ut cigaretter. Snusade gjorde ungefär 30%. Så 50% av våra barn i gymnasiets årskurs 2 är alltså tobaksberoende idag. Det är ganska skrämmande siffror, tycker jag. Man vet inte riktigt vad man ska göra åt det. Alla vet ju att det är farligt att röka. Man vet inte varför det har blivit tufft att röka igen.
12 000 dör per år då lungcancer, men som ni ser, det är bara en del. 3 500 för lungcancer. Det ökar fortfarande. Okej. Okay. Vem var det som hörde något? Okej. Okay. Och då jobbar man ju förstås med rökstopp. Till och med 11% då som fortfarande röker. Och då måste man ju ha hjälp, tror jag, för att sluta röka. Det går alltså inte idag att sluta utan att få hjälp. Ni ska få siffror sen hur mycket det är, hur snabbt man kan gå ner. Så. Här har ni alltså den här tobaksskadebilden. Den finns där. Ta med den och så ger ni det till sådana kompisar och vänner som röker. Som ni ser, alltså det är från huvudet ner till fötterna. Massa cancerar, vi ska titta på dem. Man får svårt att bli med barn, man får klimakteriet ungefär 3-4 år tidigare. Fosterskador, det vet man förstås. Massa hjärt-kärlsjukdomar får man, hjärtinfarktes, blödningar och så vidare. Men som sagt, det finns där, ta med den hem och titta. Cancerrisken då ökar ju förstås när man röker. Röken innehåller ungefär 4 000 farliga ämnen som kan ge cancer allihopa. Och kan ni tänka mixen utav detta? Lungor då ungefär 15-30 gånger ökad risk. Jag brukar säga det, om man skulle åka till Mallorca och så visste man att det var 30:e plan störtade, skulle ni verkligen sätta er på ett plan då? Det är en analogi man kan ha. Alltså, rök inte. Och som ni ser, det är luftrörerna, strupen, munhålan. Men som ni ser då, urinvägarna 3. Urinblåsan då. Och sen har vi då magen, bukspottkörteln, magsäcken, lever, njure. Alltså hela kroppen drabbas av cancer av rökning. Och inte bara lungorna. Det är viktigt att ta med sig. Andra sjukdomar då. Man får lättare hjärtinfarkt. Som sagt, det påverkar ju blodkärlen. Man har högre tryck. Man får mera åderförkalkning snabbare. Och diabetes får man också utav detta. KOL förstås. Är det någon som inte vet vad KOL är här? Hand upp. Alltså en kronisk krampsjukdom i lungorna som aldrig går över utan blir sämre och sämre och sämre. Även om man slutar röka så att säga. Så gäller det att sluta i tid innan man får KOL. Stroke, det är slaganfall då. Aortanism, det är så då förstorad pulsåder som kan då spricka. Och så dör man ganska snabbt om man inte är på sjukhus i princip. Frakturer, man får skära ett skelett. Reumatisk sjukdom, 15 gånger ökad risk. Det är ju ingenting som man vet så att säga, som rökare heller. Men det är aldrig för sent att sluta röka. Här har vi alltså då en person som har rökt i 20 cigaretter om dagen i 30 år. Och det är då man börjar få skador av sin rökning. Och som ni ser här, lungcancer sjunker och matstrupen och det som sjunker snabbast är ju då hjärt-kärlsjukdomarna, hjärtinfarktrisken och så. Några år sedan man är i som man inte hade rökt. Och då har man alltså rökt här i 30 år. Så det är aldrig för sent att sluta röka. Ja, hur går det då? Slutar man på nyår och säger, ja, nu ska jag sluta röka. Ja. Och då får man ju, säger man ofta det, att man har dragit lite champagne och så, lite så här glatt och så. Men ungefär 2% lyckas då när man kollar efter ett år. Så illa är det. Ja, doktor säger att du måste sluta röka, du är jättesjuk och så. 3%. Alltså man lyssnar inte på doktorerna. Och som rökare har man ju, jag har själv varit rökare, så har man ju en massa försvarsmekanismer. Det här är jättefarligt, det drabbar inte mig, jag känner mig bra. Och sen är det andra som är sjuka. Det är väldigt vanlig försvarsmekanism som rökare. Sjuksköterskorna har ändå bra till negativ 4%. Man litar mer på dem än på oss. Kanske att de pratar mer på patienterna än vad vi gör. Alltså vi har kortare tid, tror jag. Utan vad man ska göra är att man ska alltså ha rökstopp kvalificerat. Det vill säga att man har proffsfolk som kan detta. Som har, liksom, gör att man kan motiveras och så vidare. Va? Och få tips. Vad ska jag göra när suget kommer? Va? Får jag återfall? Vad gör jag då? Och så där, va? Man får rutiner för att och ta hand om sitt rökstopp. Sen kan man då ha nikotinhjälpmedel, plåster, sugtabletter, inhalatorer som imiterar en cigarett så att säga. Tabletter finns det, man äter i 3-6 månader.
med mycket gott resultat. Håller tiden var bra. Så att, vad ska man ta med sig hem? Ja, sluta röka förstås. Och det är svårt. Man måste alltså ta hjälp. Antingen, de flesta vårdcentraler idag har ju rökstoppsstöd i grupp eller individuellt. Man har ju kolsköterska, astmasköterska och så, va? Sluta röka-linjen, ganska bra. De ligger på ungefär 20-25% som har kontakt med dem lyckas sluta. Men då är man ju också ganska motiverad. Man ringer till något ställe, va, och får hjälp. 1177 har ju då en mobilapp där man får en virtuell dam eller herre får man välja som hjälper en. Varje dag kan man gå in där och få hjälp med den via mobilappen. Tips, ungefär som en sköterska, men varje dag. Och om man då är patient här på SÄS så har vi rökavvänjningsstöd med proffs som hjälper till. Vi ligger på ungefär 50-55% så lyckas vi få sluta röka. Så att inte ens vi lyckas fullt ut. Men som sagt, varje patient som man får att sluta röka är guld värt. Och så radon då, va? Mät era hus om ni bor på landet. Sen har ju Borås kommun har ju kartor var det här finns, så att säga. Men även så att säga, om man har ett hus på landet och så mät det. Man mäter i 2 månader. Man hör med sin kommun och så får man en dosa som man sätter inne. Och så mäter den i 2 månader på vintertid. Då var det slut. Tack! Va? Ja. Jag har några frågor. Du skrev förorenad luft, dålig luft. Mm. Är det samma sak eller? Ja, dålig luft kan man säga. Man mäter ju partiklar och gaser som finns i luften. Ja. Kan jag göra någonting för att undvika den här dåliga luften? Inte det som kommer från Europa kan man säga. Men man kan ju undvika till exempel andra, att du bara kör kanske 1 minut med din bil så att säga. Inte tomgångskör till exempel. Då minskar man ju, om alla gör det så att säga, så minskar man ju generellt i Sverige. Och så ska man inte elda ved med ved. Det var 1000 stycken som dog om året. För tidigt. Okej, man ska inte elda med ved. Nej. Bergvärme eller annat. Fjärrvärme är inte så bra heller, tror jag. Mm. Är det någon skillnad om man bor i mitt i stan eller på landet? Självklart, visst. Så man ska flytta till landet? Absolut. Mm. Jag bor på landet. Det här med att röka cigaretter... Finns det mycket forskning på lågbruk, alltså lågintensivbruk? Om jag har rökt till exempel en cigarett i veckan? Inte så, men man har kollat på ner till 3 cigaretter per dag. Har du i princip samma risk som att röka 20. Så illa är det. Mm. Och du sa ju vid ett tillfälle då, 20 cigaretter i 30 år, för det är ja. Då... Det är då det börjar ge liksom, konsekvenserna visa sig då. Precis. Och då undrar jag, om jag började röka när jag var 14 och slutade när jag var 19. Mm. Då har jag rökt i 5 år. Mm. Vad har jag för risk? Jag kan inte säga i procent, men man vet att alltså, om man är under 20 år och börjar röka så är det farligare att röka. Och framförallt om man är tjej också är farligare att röka. Varför då? Det måste ha något med hormonerna att göra, gissar jag. Jag vet inte, men så är det i studierna. Och det här med att man får ju lungcancer, men du visar ju en bild att man kan få ökad risk för många olika cancrar. Vad är det som gör att det blir så? Nej, det är att cigaretterna innehåller som sagt 4000 farliga ämnen och de åker runt i blodet. Och så samverkar de ju med andra faktorer då, va? Olika, man kanske är fet, man har diabetes. Alltså man har en kronisk inflammation, en kolare till exempel har en kronisk inflammation hela livet. Och hur det här samverkar med mediciner och så, det finns ingen som vet så att säga. Men man ser det i studierna, ser man ju detta då. Mm. Mm. Och du pratar om kvalificerat rökstopp, att om man får det, hjälp med det, så har man allra störst sannolikhet att kunna sluta. Ja. Kan man få det på en vårdcentral eller? Ja, det kommer en ny kravbok nu för vårdcentralerna. Då ska de ha ett rökavvänjningsstöd. Inte individuellt eller i grupp. Vi tycker att individuellt är bättre, för det ser man i studierna. Men vissa tycker ju att det är bättre att vara i grupp, så att det kanske kommer både och. Men det kommer att krävas nu att vårdcentralerna ska ha det.
Så jag som röker och inte är sjuk på något sätt, mm, då kan jag inte komma hit till Säs egentligen, utan då går jag till vårdcentralen. Då har det kommit en fråga här på sms. Mm. Fråga överlevnad vid lungcancer? Frågetecken. Ja, det beror på vilken sort det är framförallt. Man har en sort som heter småcellig lungcancer där man då bara kan få cytostatika, och ungefär 10% har 5-årsöverlevnad kan man säga. De andra sjukdomarna har ingen överlevnad, utan det dör man av om man inte kan opereras. Det är de som klarar sig, så att säga. 10% lever efter 5 år? Nej. Den småcelliga lungcancern, ja, kan man säga, men inte de andra. Så 90% av dem lever inte efter 5 år? Ja, av de som inte opereras. De som opereras, de lever länge förstås. De lever, det är de som klarar sig vad gäller lungcancer. Det är bekymmersamt, utan överlevnaden har gått från kanske när jag började för 15 år sedan, från kanske några månader till flera år. Och det finns nu undergrupper i lungcancer också, så att säga, där man lever väldigt länge. Men generellt sett så lever man i kort tid, så att säga. Mm. Nu har vi någon minut kvar. Då tänkte jag ställa en fråga, för nu har det inte kommit något mer på sms här. Då undrar jag, hur påverkas behandlingen om man får strålbehandling eller cellgifter eller ska opereras om man röker? Alltså cytostatikan tar mycket sämre när man röker. Strålbehandlingen tar mycket sämre när man röker. Överlevnaden är mycket sämre när man röker. Så att det är ju ett, vi försöker också, de som har lungcancer måste också sluta röka. Ur den synvinkeln. Och det gäller ju även alltså andra cancersjukdomar och är rökare, så att säga, så tar ju strålbehandlingen mycket sämre. Och varför är det så? Ja, det har ju också då det innehåller ju cancerframkallande ämnen, så att man driver ju på den processen som har gett dig cancer. Den fortsätter med de ämnena som finns i cigaretterna, trots att man då har motgift, men det räcker ju inte då, för då påverkar man cancersjukdomen negativt hela tiden när man röker. Och ja. Och sen när det gäller strålningen då får man en lägre syresättning, så att säga, i tumören. Nikotinet drar upp blodkärlen, och då vet man att det också fungerar strålningen mycket sämre. Så alla ska sluta röka. Det har vi förstått. Tack så hemskt mycket. En stor applåd. Ja.